Den 22 juli ska vi börja slå Räbacken och vi har inte bara valt det datumet för att Erika får semester då, utan det finns också viktiga biologiska skäl, så jag tänkte förklara det. Här nere har vi överblommad ängskallra som är i frö. Skulle vi utgå från den här är det dags att slå nu. Visserligen var det länge sedan som gullvivorna blommade klart, men om vi öppnar en sån här kapsel så ser vi att den är fortfarande grön. Fröna här är fortfarande gröna. De är inte helt färdiga för slottet än. De allra första blommorna av rödklint har precis slagit ut. Men den art vi har valt att styra slottetidpunkten efter i Räbacken, det är korskovallen. Se att den blommar fortfarande här. Men här kan man se att den här blomställningen har blommat över. Och sen sprids de här fröna av myror, så den är skitcool. Så när vi väljer när vi ska slå så handlar det delvis om blommorna när de har blommat och är i frö. Och det är ju också viktigt för insekterna som kan hämta pollen och nektar där. Och en del insekter äter frön och för andra insekter är det värdväxter som de lever på. Sen använder vi även höet till djurfoder. Och då måste det ju vara grönt när man slår, annars finns det ingen näring i det. Det är så jag har resonerat när vi valt slottet till punkt för Räbacken. Hur brukar ni tänka när ni ska slå era ängar?